Haglesberg, så är så kommer av paddeln att nå en lovlig konsert. Hur falls det stanna av Götsan i dag? Det var väldigt cool. Släppa spela stora paddel. Är det först för tur runt att stora paddel igen? Ja, vi min äkna, ja. Jag spelade drive i Orska just nu och jag prövade inte för just. Nu var så för inte längre tusen kom ut vid när flow som är ganska nog så väl motigen. Hur föll du själv runt motigen? Ja, men ordentligt väl motigen, ja. Faktiskt väl motigen och jag tror aldrig. Jag tror att hon för räka next smallare igen och jag väntar att jag präntar inte när jag inte ökar brev vi och jag tror inte bränna legend vi lakre och sånt. Men fuck att det är väl mot det och chef flower så det är cool. Kvart är det största månen av första flunga där och så till som kommer ut nu. Okej. Det är näck för skilda ting. Största månen med det första och hesa är nog det jag har flott med näck som sångskrivare och tillagare. Det är nog det största månen. Du var kanske nästan helt fredlig och kanske mer poetisk det första och kanske mer rockigt nu. Vad helt om det? Ja, det är sant. Men jag vill gärna att du inte flöna bruka alla mina starkaste enlökar och köra där i en gröta till hesa flöna. Men det är att är upprunnade trumslagare och tar vi spela konserter så det alltid blir så att det är alltid stort att spela det mest lovliga tillfället och jag vill gärna ha en extra lovlig tillfälle som jag kan ha med mig live. Till så är det att jag framtiden kvarterona bjöa för Haglesberg. Jag är bara bunch framåt det. Vi får se. Jag rör få tandlar som kommer ut i Florida London och för spelare och så. Flöan är ute i Färjön och Island, det kommer ut i norra och Danmark nu innanför 2 månader. Och så rör jag just nu imisk alternativa metoder att komma fram på att få namn och tonlägen utbrett och då rör få ut av näten jag är på sen vi en pela i Amerika med andra som gör digitalt attack och här ett läge och billboard.com här som är featured artist och sånt. Så det är såna alternativa matar. Det som här det är inte långt innanför tonlaga vinner. Haglesberg, tack för den här gåvan särskilt och framåt gott. Själv tack.